Jag bommar er, sorry. Va? Du är färdig nu? Ja. Ja, då är vi där igen. Nu är du färdig. Ja, nu finns det jävla när man sås till den. Härligt. Ja, vad skönt det här var. Ja. Fantastiskt bra jobbat. Det är härligt att känna så. Det står väldigt lugnt och sansat ut och kontrollerat. Fantastisk presentation av rådjuret vid tangerbordet. Ja. Du har ju alltid någon tydlig idé med dina maträtter. Hur tänkte du när... Var det kändes det bra att få rådjursryggen? Ja, absolut, det tycker jag. Det är ett kött som man inte kan hålla på att jobba med allt för mycket. Det var skönt. Kunde man koncentrera sig på fisken och så... köttet hinner man ju få klart på 45 minuter. Kan du inte berätta vad du har gjort med själva sadeln? Bena ur först, sen har jag kryddat med peppar och gröna enbär, salta. Och in i en påse, olivolja, salt, timjan, vitlök. Sen ploppar jag ner den på 60 grader i en cirkulator. Men jag vakuumförpackar den inte, utan den får ligga öppen. Med, man viker över den där fliken bara så att det inte kommer in vatten. Och sen får den gå där i 9-11 minuter. Och sen är den 47 grader. Då plockar jag upp den och tar bort timjan och vitlök och sådär. Och så penslar jag med en glaze gjord på tryffel och rådjursvond och soja och svamp. Och sen puffar jag den i salamandern en minut så att den blir lite så här kladdig och härlig. Och sen på med mossa, krasse och potatisflingor kryddade med vinägerpulver. Ja, det var bra. Skjuts i dem nu. Väldigt höga, häftiga smaker. Så väldigt mycket kraft i den här maten nu. Ja, men det måste det vara, tror jag, att jag har lärt mig. Den här resan som man själv gör med maträtterna tar ju kanske 3 månader. Och den ska man försöka visa här på mindre än 5 minuter. Och säkert att inte alla äter upp. Man smakar lite här och var, så det måste vara skjuts i grejerna. Ja, det är helt rätt. Tror jag. Jag vet inte. Jag får se, vad ni säger. Jag gillar det. Enbären tydliga, pepparen är tydlig. Och sen är det mycket syran, så här jordig. Ja, men tryffeln är ju också svampig och jordig. Liksom en mullighet till rätten. Tycker det är gott att han har liksom av vinäger som skjutsar till. Och sen så lite bättre från enbären, lite tryckta. Mm. Tycker jag var gott. Ja, det... In i filén har jag gravat, varmrökt, eldat. Och sen... Han har fått vad han tål, kan man säga. Ja, han har fått det. Det är som sovas ungefär. Men där får man ju stekytan i själva rätten. Den här är ju inte stek på något vis. Utan den är ju Den har ändå väldigt bra känsla. Fast inte, när vi läste receptet så tänker man, hur kommer det funka att inte steka? Alltså, men det, som du säger, du kombinerar det här så känns det väldigt, väldigt bra. Ja. Ja. Det här är då Fredrik Andersson nu som lämnar sina grejer. Jag skulle vilja bara lite kort, din första rätt som du gjorde, hur kändes den idag? Den får vi titta på. Där har du rätt många, djupdykningar här i vår värld. Liksom, det var ju misobakad helleflundra med kronlysinkokt krabba, fänkål och sen hade koriander, rökt silverlökskräm samt grillad krabb och fläsksky, smaksatt med ingefära och krusbär. Mm. Den här krabbgröten har jag ju gått och undrat över sen jag såg receptet. Ja, men den här leden på axeln, eller vad man ska säga, på krabban. Den tycker jag är den bästa biten. Den har jag ångat i 11 minuter på 70 grader. Och sen gör jag en lag på suröl och krondill, dill, korianderfrön, dillfrön och fänkålsfrön. Och sen spiller man den över och sen får den ligga där och dra. Så det är gröten? Sen klipper man upp den här och bara bryter ut det, för det blir så långa trådar. Så det ser ut som gröt. Det är bara en enda gegga, men... Gegga. Det är gröten? Ja, det är gröten. Kan jag sova i natt också? Gegga med god smak. Just det här med att du kombinerar krabba och fläsksky och sen krusbär på det. Och du använder pata negra för att få ännu mer möjlighet i buljongen. Eller varför väljer du att använda liksom... Ja, fläsk och ingefära tycker jag är gott. Och skaldjur och ingefära är också gott. Den här asiatiska touchen. Och helleflundran är ganska mager, krabban, ja, det behövs fett i den här rätten och då tycker jag fläsk väger in väldigt bra. Både grilla lardo, man får in lite fettma i skyn. Ja, så därför kom fläsk in. Och sen är det väl så att, som du tänker med din mat, att den här ska ju då på här och in i... Man får göra lite som man vill, men jag brukar ta en sked från skummet och det här.
att äta och sen äter man det som finns på tallriken så man tar lite sära. Men du får ändå smakerna i liksom i varierat som att det... Ja, för här får man i den här krabb eller aparkoppen, den får man är varma då får jag en varmhetskänsla, det rökta skummet. Ja, det var jätteintressant och som vanligt så har du väldigt härliga smaker, smakkombinationer, spännande smaker. Det tror jag verkligen juryn uppskattar. Jag gillar att se vad man äter och det tycker man gör i de här rätterna. Jättebra, väldigt god mat Johan som vanligt. Vi tackar dig för idag och vi ses till prisutdelningen. Ja, men det gör vi. Stor applåd med Johan Markéus. Ja, tack.